backarna satte dit en aim på. Jaha. Det var mycket bättre. Får du bättre? Jag kan titta med båda ögonen. Den här må vi nog försöka lägga på rygg. Ja, åt vilket håll? När vi krokar. Ja, vi får försöka lägga. Nästan åt det här Det är hållet. åt, ja. De där benen kommer Ja, vi lägga åt aldrig det här att... hållet. Då får vi flytta dragen lite sen. Nu har vi. Men nu kan vi nog... Jag ska flytta dragen. Jag ska åka på dra igång den här. Vi flyttar dragen då. Eller ska vi vinsa? Ja, vi kan lyfta dragen då. Det går bra. Dra in bakändan på dragen. Jag lyfter huvudet eller? Vänta, det går det här tror jag. Kan du få kroken under nacken? Ska det vara så? Det lyfter ju då som du får linan under hornet. Det kan vi lägga sedan. Vi kan vinsa lite så kan vi lägga upp det sen. Vi behöver då försöka vända upp framkroppen. Jag vill inte ta det här... Vad säger du? Frambenet och försöka vrida. Är det på den här sidan? Jag har haft den på rygg. Släpp ner den. Så får innehålla i det hornet också.